Jag byggde en kommentar till dem. Och de har inrett med en blomma. Nej, först måste vi måla lite. Ja. Riktiga inredningsexperter. Och jag ska måla. Jag ska ta tag i det här idag, tänkte jag. God morgon förresten och välkommen tillbaka till en ny vlogg. Oj, alltså gud, det är så himla fint väder. Jag har såna sommarfeelings. Det är liksom, det har varit så himla varmt i flera dagar. Det börjar bli så grönt. Det är så mycket bin och fjärilar. Och, så att nu i planen idag är att göra i ordning i våran pergola. För att vi är ute hela dagarna nu. Och vi vill gärna liksom vara ute och laga mat också. För att det är mycket härligare än att laga mat i magasinet. Nu när vi renoverar köket. Så att det är nu det är dags för ordentlig fix. Jag hade velat gjort det för länge sedan. Men vi har varit magsjuka. Kanske är magsjuka. Jag vågar inte hoppas på någonting. Vi har haft någon så här konstig magsjuka. Vi har haft en så här varannan dag, varannat barn magsjuka typ. Så först var det Svea en hel dag. Bara dagen. Pigg och glad mellan spionerna liksom. Och sen var det bra en hel dag. Vi tänkte att åh, nice. Nu är den här över. Nej, då kom Elsa igång en hel dag. Och sen var det bara den dagen. Ingenting på natten. Och nu är vi på... den här dagen som vi tror att magsjuka skulle kunna komma igång igen. Så vi får väl se. Jag och Oskar har klarat oss än så länge. Ja. Jag tänker att jag kör igång en vlogg i alla fall nu när vi mår bra. Så får vi se hur länge det håller i sig. Så att ja, nu har jag byggt en koja till Selma och Svea. Så kanske de är nöjda en kvart. Och sen Oskar är in och natta Elsa. Nu kör vi igång pergolan. Alltså, det här är såna mysig stund tycker jag. När man gör i ordning den och får lite... ännu mer sommarkänslor liksom. Jag trodde du sov, ja. Du sov ju inte. Oj, oj. Oj, det. Medan han torkar lite grann här så ska jag slipa ett bord. Vi äter ju väldigt mycket ute nu. När vi renoverar. Och det andra bordet som vi ställde hit var för stort. Det var väldigt bra när vi hade Elsas kalas. Men det är väldigt stort. Så det tänker jag, det kan vi ta fram med våra gäster. Men vi ska ta ett litet bord. Vi ska ha ett litet bord. Nu när det bara är vi. Och då tänkte jag att jag ska visa er snart. Oskar ska hämta lite grejer till mig bara. Hej. Hej, hej. Ja. Ja. Pappa. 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 Vill du gå in här, Elsa? Efter pennan. Titta, kan du krypa in till Selma och Svea? Va? Jag får bo här. Du får bo här till och med. Det här är bordet, tänkte jag, att vi ska ha på verandan som matbord. Klaffbordet. Jag har ju målat den här skivan för typ 5 år sedan. Nu ska jag skrapa bort det. Jag tänkte att jag ska typ betsa kanske, eller olja in bara. Så jag har börjat att skrapa här. Går helt okej, bra på kanterna. Här uppe på. Lite svårare. Inte lika roligt. Åh, herregud, vilket ljud. Jag måste testa den här. Den här. Alltså, maskinen blir så varm. Alltså, det här är så här långt jag hunnit komma. Nu måste jag känna att den behöver vila. Och varför vi inte renoverar någonting idag är för att vi kan inte göra så mycket mer själva nu innan rörmokaren kommer och ska dra avlopp under golvet. Jag ska ta en liten paus med barnen. Tjejer! Ja. Ni kan styra den blå. Ska du sitta på kuddarna när ni fikar verkligen? Nej! Ja.
Mm, det här kommer bli så gott. Mm. Det är fint att ha det här inne. Mm, det är så gott. Mm, mamma, du är den bästa mamman i hela världen. Tycker du också det? Och ni är de bästa barnen i hela världen. Det är så bra idé. Dela glasslåda under magsjuka. Mm. Mm. Och jag har inte så många. Nej, du har inte haft det sen i 4 dagar sedan. Jag har aldrig magsjuka nu. Det har jag aldrig. Fast i morgon har, tror jag att jag har det. Det här är ensambin, solitärbin heter det. De lever ensamma, inte som de här som vi har i våran bikupa. Lever de ensamma? Ja, fast de har grannar här, så de kryper in i små, små hål och bor. Har de grannar? Ja, som i bikupan som vi har, där bor ju flera tusen bin i samma ställe. Det är 5 grannar, eller hur? Och de här bor de lite själva. Wow, vad fina. Alltså jag har så magiskt vackra grejer här så jag måste filma dem. Nej men alltså kolla min Hemtex ställning. Den är så vacker. Wow, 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 wow. Kolla de här tallrikarna. Älskar dem. Åh, det här ska bli så kul. Nu håller de på att göra någon jättedum idé där borta. Och ska gå bara med på allt. Det är jag som är den här. Nej, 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 nu får du vara försiktig. Ta på er hjälmen när ni ska hoppa därifrån. Och ska det så här, äsch. Typiskt så här. Han kommer från landet. Här går allt bra. Är det en bra idé nu då, Oskar? Vi får se. Oroliga mamma. Men jag orkar inte åka till akuten och säga vad var det jag sa. Ännu en gång. Nyttiga livserfarenheter. Men du. Nej, alltså. Då får vi nästan lyfta upp den här på mot på kanten här. Tänk om de hoppar ner här och rakt emellan och får snippan på stången där. Det får ni inte få. Men vi måste ta bort den här stången. Den här måste sitta som skydd här över. Du får snurra på den här och sätta där den sitter fast liksom. Här, tänk om det blir så. Yeah. Ni får inte hoppa på den här gröna kanten där. Hur stadigt är det här? Ja, det är stadigt. Jag kan inte komma. Ja, jag skulle ju tycka att det här är värre än... Pappa, jag kan inte komma upp. Och så är topp. Ja. Oj. Var det kul? Ja. Och den här videon är i samarbete med Bästa Hemtex. Och jag har en grym rabattkod till er, Helene40, som ger 40% rabatt på alla utemöbler. Som till exempel utestolar. Stort tips. Alltså de här stolarna som vi har klickat hem, de är så sköna och dessutom väldigt snygga. Så jag ska själv använda rabattkoden faktiskt och klicka hem fler sådana. Koden gäller från och med idag till och med nästa söndag. Så passa på, gäller inte tillsammans med andra erbjudanden. Jag skriver all information i infoboxen under den här videon. Det är jättebra. Det är super. Alltså i mitt tycke så gör det ingenting om det är någon liten vit färgbet kvar. Nej, det beror på om vi ska ha så här eller ska vi ha en betsad mörk. Men jag funderar på om man bara ska stryka ett lager olja. Jag har varit på jakt efter lite snyggare plaststolar som vi kan ha stående ute. Och så såg jag att Hemtex hade de här. Jag tyckte de var så himla snygga. Kolla. Det finns en massa olika färger. Jag tog de som var lite sand eller bärs typ. Och sen la jag på såna här. De här är ju så bra. Jättebra. Lätt att bära med sig om man vill det. Så fin att lägga på typ en liten verandakant så här. Eller på stolar. Som de här. Jag står här, jag väntar på bordet här som Oskar håller på och slipar. Så jag ska försöka och kolla de här kuddarna var fina. Jag tänker att de får vara här. Älskar grönt. Jag älskar den här alltså detaljen här på den här kudden. Jag vill också passa på att tipsa er om en sån här. Jag har en sån här i en lite annan form som just nu ligger i deras koja där. Den här är så bra att ha. Alltså bara lägga ut på en soffa, utesoffa.
lägga ut så här på en veranda. Lägga ut liksom på en verandakant så här och sitta på. Det ser bra fint också. Jag kan ha den så här som en liten sittgrej mot en vägg också så här. Förstår du? Man sitter där så kan man luta sig så. Stort tips i alla fall. En sån här dyna. Jag har klickat hem linnegardiner som heter Selma. Jättefina. De här tänkte vi ha ute och sätta upp med liksom såna här. För att det blir så himla varmt här på eftermiddagen. Alltså solen lyser på, solnedgången lyser jättemycket här. Så man ser typ ingenting när man sitter här. Så jag tänkte jag ska sätta upp en gardin som man kan dra för här. Och så blir det lite mysigt också. Jag ser det svarta. Oh. Var ska vi testa då? Tänk om vi ångrar oss. Ja, det är frågan det. Det är typ på kanten. Ja, nej. Vi tar bets. Bets. Vi får orange liksom. Här blir vackert, va? Hallå. Hallå. Ja, det blir jättefint. Ja, men det blir nog bra det här. Jättefint. Ja. Jag använder som vanligt den här. Det är din Solibets mörk ek. Men vi har också använt brun på vissa grejer som är extra torra. Som suger åt sig jättemycket. Som i vårt vardagsrumstak. Då använder vi brun. Men här är mörk ek. Men du, dra på lite. Ska du gnugga in det så det blir... Titta, men det här var ju riktigt snyggt. Det är lite mörkare egentligen. Ja. Jag får ta lite mer, tror jag. Ja. Oh. Ja, aldrig är du nöjd. Ta den! Bra, Selma. Du är snabb. Snabb och stark och smart, Selma. Det rinner ner mellan kanterna. Mellan kanterna? Ett rundbord har inte mellan kanterna, det. Jag har dukat fram lite grann inför lunchen. Diskat och ställt fram här. Sen tänker jag att vi kanske ska steka lunchen ute. Ja, det är långt kvar till Halloween. Det blir det här till lunch idag. Barnen har inte jättemycket aptit. Alltså tanken var egentligen att vi skaffade HelloFresh. Vi blandar ju lite. Vi tar både liksom luncher och till exempel den här lunchen och den där lunchen är till mig. Och sen tänkte jag till mig Oscar. Och sen middagar till hela familjen, de här två. Men nu, de här behöver ju ätas upp. Nu är de hemma från förskolan. Så att det här behöver ju också ätas upp. Så vi gör den här idag. Och så gör vi pannkaka också ifall att de inte gillar den. Kanske? Ja, får bara... Eller? Ja. Är du så vaken? Så här fint blir bordet. Very nice. Selma och Sofia är jättearga på oss. De sitter och pratar skit om oss där borta. Tycker vi är jättetråkiga. Alltså jag måste visa er den här kransen. Också från Hemtex. Man kan ha ett lite ljus i och då ska man självklart inte hänga den så här nära någonting. Men jag har så mycket planer för den här. Tänker så här. Alltså planen var egentligen att jag skulle in och köpa blommor. Och klä hela den här. I blommor och grönt liksom. För det finns ju inte så mycket ute nu. Men vi är magsjuka. Eller ja, jag vågar inte åka in och smitta någon. Men då tog jag det jag hade. Kolla vad fint. Alltså det är så fint. Kolla. Tråkigt nog så hade jag bara två grenar som jag snodde av. Sverigesarna igår. Men hur fint är inte det här? Kanske liksom surra fast det lite bättre. Så att med någon tråd runt sådär. Alltså så fint. Eller hur? Och tänk er på hösten, torkade blommor. På julen, gran, torkade apelsiner och kottar och bjällror. Alltså det finns så mycket möjligheter för den här vackra kransen. Och som sagt, man kan ha ett ljus i också. Men då får man ju tänka på säkerheten där lite grann. Men hur fint är inte det här? Jättevackert.
de här servetterna. Jag älskar såna här tygservetter. De kom knutna i så här rullar med de här snörerna, så sparade jag dem. Knöt dem så där fint. Kolla. Invigning av verandan idag. Jäkla typiskt att det börjar blåsa som fasiken dag till lunchen. Var klar, vi är väldigt sen lunch idag också. Det här tog lite längre tid. Här var man nog tänkt sig som vanligt. Blåser iväg dock, allting. Kolla den här skålen, tycker jag är så himla fin. Den matchar ju porslinet. Superfin. Kolla vad gott den här ser ut då. Sådär då. Jag fann kakor. Ja, det var ju lite typiskt att det varit lite blåsigt. Det stannar när vi håller på. Ja, det är alltid blåsa när vi ska äta ute. Mamma, Mia, pizzeria! Nu du Elsa, ska vi åka? Åka dit för julen, ni de andra får gå. Sen måste vi ha varit sura på oss idag. För att vi har varit lite upptagna. Så att nu fick de bestämma aktivitet. Och då ska vi gå bort till hagen. Och ta med hoven och leta efter djur. Ja. Jaha, vad är det vi ska göra här då? Vad är det man gör i hagen? Letar efter kryp och ödlor. Jaha, okej, okej. Först ska vi natta barn, sen ska Oskar åka hem till hans föräldrar och sätta potatis där. Jag vaktar barn här och sen kommer någon hit och hjälper oss att sätta potatis här. När barnen har somnat. Och så nu ska vi plocka ut, sätta potatis och lägga i skopan som Oskar ska ha med sig dit. Hej! Hej i stugan. Hej. Oj, vad mycket potatis det är kvar då. Ja. Jag äter lite dåligt. Aj, aj. Aj, aj. Vad slår du huvudet? Ja, lågt i tag. Så här fint kvällsmatsbord har vi. Wow, inte alls så fint som vi hade tidigare idag. Herregud. Men. Så här ser det ut. Klockan är 28. Alla barnen sover. Jag har dem med mig här på bröstet. Nu är hockey. Hockeyn har precis börjat. Och potatissättning. Vi tänkte att vi ska sätta potatis. Och ha ute hockey samtidigt. Ja,
Oj vad det. Men gud. Va? Det brinner typ i påsen nästan. Oh, det har hänt någonting. Åh oh, jävlar vad de är svarta. Åh, oh, får brandvarn det här. Åh. Oh! Alltså det började låta konstigt när jag startade popcornen. Det knastrar typ. Så jag tänkte, vad fan vad konstigt det låter. Det låter inte som vanligt. Ska du få ta ner det? Vad ska du göra? Fan vad rädd jag blir. Oh. Jag är liksom på helspänn här nu. Min popcornpåse håller på att brinna. Och så skriker du. Färgstod du mål. Alltså vågar jag popcorn igen? Ja, men jag syntes inte men hördes. Nej men tänk, tror du att jag vågar köra här? Tänk om det är mikrons fel då? Åh, oh, jag får gå nu. Hjälp, jag ser den nu. Det är popcorn. Oskars pappa åkte iväg på ett ärende och man behöver vara minst 3 för att sätta potatis. Så att vi väntar på honom, kollar lite hockey samtidigt, men nu är det första pausen. Så att jag tror att vi ska börja sätta hemma hos oss sen också när han kommer. Så nu ska vi plocka upp lite mer sätt potatis från jordkällan så att det räcker både till oss och hem till dem. Så får Oskar åka dit. Sen, monitorerna räcker tyvärr inte hem till dem så att jag får stanna kvar hemma då tror jag. Där, här ska vi få ner jorden. Alltså tänk jag att en sån här potatis ger typ kanske minst 5 skulle jag säga, kanske 8. Så det blir 8 gånger så mycket potatis. Älskar potatis. Jag håller på att pilla med traktorn där nere och älskar jag. Där, är vi redo? Redo? Oj. Nej. Potatissättning. Oh. Alltså det här bordet blev så himla fint. Det är samma typ av momentum igen. Det här spelet av Alfred Johansson bakom mellan benen här i ett utsatt läge. Ja, varför inte? Vi spelar utan skyddsnät. Thank you.
berättade när man på gården, för vet ni vad? Det ska regna imorgon. Så jäkla typiskt alltså. Men kolla hur mysigt det här är. Alltså, funderar på om jag ska hänga flera såna här gardiner. För nu har jag en där och en runt hörnet på den där stolpen. För jag bara ska sätta en på den sidan, en där, en borta där. Så drar in lite mer. Nu, just nu så satte jag upp det här bara för att det är det här på området som problemet med solen är. Och det här är ju gardiner som man kan ha inne. Eller det är inne gardiner egentligen. Men vi har satt upp en, liksom en lina så att det är väldigt lätt att så här, ta ner hela linan med liksom gardinerna på. Och sen bara trä upp linan igen. Så här. Sån där. Och sen är det liksom en... Oh, nu syns det inte, men det är bara liksom en krok på linan längst ut som vi har dragit på en skruv. Liksom. Så att då kan man bara kroka av där, ta med hela linan ner. Så slipper man liksom trä på gardinen på linan varje gång. Tänkte vi. Alltså den här traktorn förstör ju lite grann mitt kvällsmys här. Men... Kolla vad fina de här lyktorna är. De blir liksom lite så spräckliga. Och sen har jag också en liten en här. Hola! Gick det bra? Ja, det gick ju bra. Direkt så ner som på potäten. Var det precis? Ja. Jag tyckte du hade så himla mycket. Ja. Gud vad potatis vi kommer ha. Potatisen är satt. Färjestövan. Bra kväll. Dag. Bra kväll. Bra. Bra, bra, bra. Bra fix här. Ser du vad fint och mysigt vi har? Ska vi skåla? Tror jag. Skål. För en bra dag. Mysigt där, men... Det som åker i bakgrunden här. Ja, det är så mysigt. Då var det dags igen. Selma har spytt. Så hon och jag ska ligga på soffan i natt. Och jag har fått stopp i avloppet också. Alltså hur opassande att ha magsjuka och stopp i avloppet. Alltså huvudstammen. Det här har hänt förut. Det är, alltså, de har ju spolat ner någonting i toaletten. Så att imorgon ska det komma någon så här supersprutare. Och gå ner genom våran brunn och stoppa in en slang som sprutar skithårt vatten. Så att den spränger bort liksom. Eller skjuter bort det som sitter fast typ. Som tur är. Att de kommer, det är, vi har haft stopp redan liksom under dagen, så vi hann ringa idag som tur var. Inte så passande, men ja, nu ska jag ta bort sminket, krypa ner i soffan, kanske läsa en bok för Selma och så längtar jag till imorgon. Hoppas att Selma är som de andra, bara är dålig i en dag. Så att jag vill bara passa på att påminna om hemtex. Jag ser så mycket fram emot imorgon, frisk luft, sitta ute i pergolan och ta det lugnt. Hemtex har fått in så mycket fint nu. Ni måste spana in deras sortiment. Information i inboxen. Spana in det. Tack.